lokal gudstjänst i Burö kyrka. Idag är temat bana väg för Herren. Och det är tredje söndagen i advent. Texterna finns på sidan 1270 och det är årgång 1 som vi läser. Kollekten idag, den går till Svenska kyrkans unga. Och det har att göra med att man vill inspirera och vägleda unga i vår kyrka. Swish-numret finner du utlagt. Jag vill också påminna om adventskalendern för barn som finns uppsatt i fönstret mot Hembygdsparken i församlingsgården. Gå förbi där och titta. Det är en digital adventskalender med nya hälsningar och händelser varje dag som finns på församlingens Facebook och Instagram också. Det finns även ett fönster där det finns saker till försäljning till förmån för missionen. Välkommen. Hon kommer med ljus i sin kron.
Staffan var en stalledräng, vi tack om du så gärna. Han vattnar sina fålar fem, han för en ljusa stjärna. Ingen dag är synes sen, stjärnorna på himmelen det blänka. Bästa fålen apelgrå, vi tack om du så gärna. Den rider Staffan själv upp på, han för en ljusa stjärna. Ingen dag är synes sen, stjärnorna på himmelen det blänka. Du är eld ut i var spis, vi tack om du så gärna. Julegröt och julegris, vart för den ljusa stjärnan. Ingen dag är synes sen, stjärnorna på himmelen det blänka. Du är fröjd ut i vårt hus, vi tack om du så gärna. Julegran och juleljus, vart för den ljusa stjärnan. Ingen dag är synes sen, stjärnorna på himmelen det blänka. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you and all of your kin. Vi firar denna gudstjänst i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud är alltings ursprung och mål, skapar och omsluter världen med nåd. Löftet om förlåtelse bär genom tiderna. Därför ber vi och bekänner. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Herre, hör nu varje hjärtas tysta bekännelse. Jesus Guds sons blod renar oss från all synd. Detta litar jag på och vill ta emot förlåtelsen för Jesu Kristi skull. Till dig som ber om dina synders förlåtelse, säger jag på Jesu Kristi uppdrag, dina synder är dig förlåtna. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Vi tackar och ber. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Herren är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. O Gud, du som genom Johannes döparen banade väg för din son Jesus Kristus, upplys våra sinnen och gör våra hjärtan brinnande så att vi alltid ser dina vägar. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen.
lyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Matteus. Johannes fick i sitt fängelse höra om Kristi gärningar. Och han skickade några av sina lärjungar för att fråga honom. Är du den som ska komma? Eller ska vi vänta på någon annan? Jesus svarade dem. Gå och berätta för Johannes vad ni hör och ser. Att blinda ser och lama går. Spetälska blir rena och döva hör. Döda står upp och fattiga får ett glädjebud. Salig är den som inte kommer på fall för min skull. När de hade gått började Jesus tala till folket om Johannes. Vad gick ni ut i öknen för att se? Ett strå som vajar för vinden? Nej. Vad gick ni då ut för att se? En man i fina kläder. Men det som bär fina kläder finns i kungapalatsen. Vad gick ni då ut för att se? En profet? Ja, och jag säger er, en som är mer än profet. Det är om honom det står skrivet. Se, jag sänder min budbärare före dig. Han ska bereda vägen för dig. Sannerligen, ingen av kvinna född har trätt fram som är större än Johannes döparen. Men den minste i himmelriket är större än han. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Vänner, söndagens tema är bana väg för Herren. Bana väg. Nu kanske jag kastar sten, eller vad säger, slår in öppna dörrar. För ni vet ju med stor säkerhet vad bana väg är. Jag tänker... För eventuella skåningar som lyssnar på dagens predikan så vill jag bara göra en liten kort utläggning. Och kanske mest för mig själv också. Det här med att bana väg. Vi har ju inte fått någon vinter än. Men när snön ligger på våra vägar. Då kommer ju den här snöplogen. Och vad gör snöplogen? Jo, han rensar ju. Han banar ju vägen för oss. För att ta bort snön så att bilarna kan komma fram. Bered en väg för Herren, berg sjunken, djup stån upp. Så sjunger vi ofta i adventstiden. Om bergen sjunker ner och djupen höjer sig, då blir vägen jämn och fin. Då är det lätt att ta sig fram. Att bana väg för Herren, det är att göra det lätt för Jesus Kristus, för Herren att komma fram. Herren Jesus Kristus, att nå fram till dig och mig. En som banade väg för Herren var Johannes döparen. Han var profet. Och han hade av Gud fått veta att den Messias som Israels folk väntade på skulle komma under hans livstid. Johannes, han var jämngammal med Jesus och de var nära släkt med varandra. Men vi tror inte att de kände varandra direkt. Eller åtminstone så visste inte Johannes att det var hans släkting som var Messias. Johannes, han vistades i ödetrakter till den dag då han skulle träda fram inför Israel. Så står det i Lukas evangeliets första kapitel. Och när tiden var inne så gick han till Jordanfloden och började predika för folket att de skulle omvända sig och göra bättring. Att folket lät döpa sig, allt folket lät döpa sig av Johannes. Och när Jesus också kom dit och ville bli döpt, då förstår Johannes att Jesus är den han har blivit sänd att bereda vägen för. I Johannes evangeliet första kapitel står det. Jag kände honom inte, säger han. Men han som sände mig att döpa med vatten sa till mig.
Den som du ser anden komma ner och stanna över, han är den som döper med helig ande. Jag har sett den och jag har vittnat om att han är Guds utvalde. Johannes budskap gäller än, men vi behöver inte bli som han och bana väg för Herren på samma sätt som han gjorde. När Jesus vandrade på jorden med sina lärjungar så sa han till dem att han skulle lämna dem och sen komma tillbaka igen. Han sa inte när han skulle komma, men han uppmanade dem att vara beredda. Han kopplade då ihop sin ankomst med upprättandet av Guds rike. När vi ber Herrens bön, vänner, så använder vi orden, vi ber med orden, tillkomme ditt rike. Eller låt ditt rike komma. Vi ber att Herren ska komma med sitt rike. Och vi antyder på det viset att du och jag vill vara med och bereda vägen för honom. Därför blir adventstiden en allvarsam tid för mig. En tid för att var och en av oss att vara med och bereda vägen för Herren in i våra liv. Det är en tid att fundera och reflektera över och kanske ta ut en ny riktning i livet. Det är en tid på året då vi skulle skruva ner tempot, skala av och bli stilla och förbereda oss för Jesu födelse. Jag vet att det är inte lätt. För mig och för många av oss så blir det tvärtom. Men jag vill ändå säga det, för jag tror att det finns en längtan efter stillhet. En längtan efter behov av den här friden. Det är nu som vi bildligt talat ska gå ut i öknen och lyssna på Johannes omskakande predikan. För vad händer om vi inte gör det? Vad händer om vi slår dövöra till? Vad händer om vi blundar och bara kör på? Jo, för mig så tänker jag att då är risken jättestor att girigheten tar över. Själviskheten, likgiltigheten och våldet. Då bygger vi berg av överflöd, medan andra hamnar i djupa svackor av brist. Och då blir stigarna krokiga eftersom vi tar omvägar för att slippa möta blicken från en tiggare eller en ensam granne. Då uppstår de här klyftorna mellan vi och dem, rika och fattiga, svenskar och invandrare. Och ju mer stressad du och jag blir, desto sämre blir vi och vår urskiljningsförmåga. Ju tröttare du och jag blir, desto lättare så påverkas vi av massan, av grupptrycket. Så låt därför denna adventstid få bli en tid av rannsakan, för stillhet, för omvändelse. Om inte jag hade fått möta den kristna tron, om inte jag hade fått läsa och tagit till mig det som står i Guds ord, så vet inte jag hur mitt liv hade blivit. Om jag fortsätter att se i min backspegel, så kan jag säga att mitt sätt att se på människor som jag möter har förändrats betydligt. Idag så är min tro att det i varje människa finns en avbild av Gud. Det finns någonting i varje människa som jag kan lära mig om Gud. Varje människa är som en pusselbit, en bild av Gud. Och genom henne och genom pusselbitarna så kan jag se och förstå vem Gud är. Och också genom den här människan som jag möter så kan jag lära mig mer om mig själv.
Jag kan förstå mig själv ännu bättre i mötet med den andra. Jag tänker också på min vandring i bönens värld. Däribland det starkaste jag upplevt, det är när jag ber för människor som jag har svårast för att älska. Där och då så sker det en underbar förändring inom mig när jag börjar be för dem som står längst ifrån mig. Jag har Mark Levengoods ord ringande inom mig. En gång så sa han om den kristna tron som han också delar, att om den skulle visa sig vara falsk så skulle han ändå välja att leva så. Och jag tänker att det också är så för mig. Att den andra vägen utan Gud, den är inte tänkbar. För mig så är den kristna tron, den resa in i den kristna tron har fört mitt liv framåt. Min tro ger mig ett djup i mitt liv. Den ger spänning och den ger kärlek och den gör livet mycket vackrare. Och jag tror att det är så att livet blir vackrare, för det var tänkt att vara så. Och att livet med Gud ger den här kärleken. Det ger djupet. Livet med Gud är vackert. Men när vi bryter detta sammanhang så förlorar den sin innebörd, sin mening. Men och rikedomen som vi har fått en del av, det är det som Johannes evangelisten talar om. Det sanna ljuset som ger alla människor ljus. Johannes, han visar vägen till ljusets källa som är Jesus Kristus. Jesus, han säger, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom mig. Jag vill återigen citera förre ärkebiskopen K.G. Hammar som i sin bok skriver Vägen valde dig. Han skriver, den längsta resan är inåt. Och för honom så handlar det om att skapa ett förhållningssätt till livet. Ett förhållningssätt till Gud med orden väntan, bekymmerslösheten och glädjen. Och han säger att det tar tid. Men han är fullt övertygad om att den resan är livets resa inåt. Mot livets okända djup. Och den resan innebär förändringar i ditt och mitt liv om vi vågar påbörja den resan. Och då är det nödvändigt att lämna tryggheten i det välkända. Och det är nödvändigt att ständigt vända våra ansikten mot framtiden, mot ovissheten. Det som är stort och okänt. För att göra denna resa inåt i våra liv så krävs det att vi har en grundtrygghet men också mod att släppa taget. Och för mig så blir detta att vända om, omvändelsen, att vända sig till, det blir att få ett nytt språk. Där fokus blir du, ditt, din och dig. Och det är att skrota det gamla språket som jag har använt. Jag, mig, min och mitt. Och den här omvändelsen, den gör oss lika Gud. Han avstod från allt och antog en tjänares gestalt. Så vill jag bara avslutningsvis citera Marie Nilsson och den kända strof som ni alla har hört. Hon skriver, låt livet komma nära, se mig för här är jag, min enda längtan nu och här, älska mig för den jag är. För mig så handlar det om att hjälpa varandra till tillit och till mod. För att sen kunna våga ta de första stapplade stegen i resan in i sig själv. Hjälpa varandra att bana väg för Herren in i våra liv.
Att våga låta livet komma nära. Att våga möta honom som aldrig kommer att svika. Vi behöver hjälpa varandra att vara i advent. Att uppmuntra varandra till ett förhållningssätt där väntan, bekymmerslösheten och glädjen är ledorden i vår vardag. Har vi det, vänner, så påverkar det ditt och mitt sätt att vara. Det påverkar mitt beteende. Vi behöver hjälpa varandra att träna oss att leva i nuet. Och så tänker jag vi förbereder advent, Guds ankomst. Där vi i varje möte som vi gör med en människa är på något sätt Guds ankomst. För oss så blir det en utmaning att stiga in i mitt hjärta och handla av kärlek. Och det kräver, tänker jag, att vi först har gjort resan inåt och funnit att det smakar gott. Att leva nära honom som är livet. Så varje situation är en fråga från Gud. Tänker du möta denna människa, denna händelse, inifrån ditt hjärta eller utifrån? Med ditt hjärta eller utan? Herrens ankomst innebär att varje tillfälle är en ny möjlighet. Vi ber. Tack Jesus Kristus för att du blev människa för vår skull. Tack för att du gick i döden för vår skull. Tack för att du övervann döden för vår skull. Tack för att du en dag ska göra slut på all ondska. Herre, öppna våra hjärtan för dig så att vi på det viset får vara med och bereda vägen för dig. Amen. Låt oss så förenas i den världsvida kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi tänder ljus och ber för barnen. Vi ber för alla barn, det som är nära och det som är långt borta. Låt alla barn få känna sig älskade. Låt dem få vara trygga i sina hem, förskolor och skolor. Hjälp oss att trösta den som är ledsen och vara kompis med den som är ensam. Tack Jesus för att du är barnens vän. Och så ber vi barnabönen tillsammans. Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går, du förbliver Fader vår. Amen. Sanningens Gud, du som vill utmana våra liv och vårt samhälle. I bön förbereder vi oss att fira din sons ankomst. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, det är ont att veta att världen håller på att förstöras. Hjälp oss att lyssna på vad du vill att vi ska göra. Vi kommer till dig för att förstå hur vi ska ta vara på allt gott du har gett oss och hur vi kan rädda vår värld. Gud, grip in i våra liv och ge mänskligheten mod och hopp. Tack för att du hör vår bön
och möter oss med kärlek. Tillsammans med alla som vill följa dig vill vi be och arbeta för vår värld. Hjälp oss att följa Jesus i allt vi tänker, gör och säger. Gud, grip in i våra liv och ge kyrkan mod och hopp. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi kommer till dig med alla våra spridda tankar, all vilja och ovilja, med vårt hopp om ett gott liv. Hjälp oss att ta emot dig när du kommer. Gud, grip in i våra liv och ge oss mod och kraft. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Följande medlem av vår församling har avlidit. Den 30 november, Anders Forsberg, i en ålder av 90 år, 5 månader och 2 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Låt oss så tillsammans be den bön som Herren själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på himlen. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Jesus, kom i barnen, hur får vi stå?
Då får vi tillsammans avsluta gudstjänsten med våra sändningsord. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.